upp. Vi får göra filmar, då är det de som bestämmer när matchen ska börja. Då står de och talar om för domarna, nu är vi klara. Thank you.
seger! Hej! Gå framåt! Megan, stopp, stopp! Kom igen! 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 Kom igen!
Stefan, hitta gränsfrågan! Men dit igen! Vi kan meddela att Linköping har kommit in i Linköping. Check.
Thank you.
Lyssnat, lyssnat. Spela tjejer, spela! Hold it.
Vi har fått ett meddelande från Göteborg. Det är så här att Umeå har tagit ledningen över Kopparberg och Göteborg. Och så har vi dagens publiksiffra. Och vi tackar för det så här i helgtider. 912 personer och vi tackar så hemskt mycket för att ni har kommit hit idag. Och dessutom för oss så är ni mycket välkomna tillbaka. Nästa hemmamatch är söndag den 19 maj. När Tyresö här hemma möter Sunna då klockan 17.00. Så ta med er några kompisar. Så att vi då kommer ordentligt över 1000-strecket. Men tack så mycket för att ni kom idag. Kom igen, närmare! Ta dig dit! Bra! Jajamän, det kan nog! Bra! Bra, Jimmy! Bra, Jossa! Thank you.
Domaren! Thank you.
Yeah!
dit! Jobba upp samstadsgänget! Jobba nära! Jobba efter, jobba efter! Hey, where are you? Come on! Go ahead, please!